My name is Martin Beck. I come from the CID in Stockholm. Förbjudet att köra, det är ju en gångtunnel. Ja, vad går det? Nej. Fått uppgift på alla boxmiss som är bosatta i Sverige. Hur många? Ingen. Kriminal, den Benny Skacke. Kan du skicka in Lennart Kolberg nu? Siktar visst på att bli polischef du ska. Hallå? Hör du på eller? Som är mord på statsminister Palme. Så det var en lejdmördare. Vad det fan vet jag? Det är vi två. Glöm inte att tro dina farsan. Akta på det. Men ta det lugnt med hulken, vi ligger till kvinn. Jag heter Martin Beck. Jag känner till din historia. Men den är slutet. Hade man haft en chans att skaffa sig ett helt jobb så hade man lätt av längst sen. Det verkar jävligt egendomligt allting. Du får väl fråga Beck. Beck? Ja, fy fan. Vad är det som händer? Filminspelning.